Tack kära vänner för de varma applåderna som jag fick. Jag måste säga att jag blev riktigt rörd. Det värmer mitt hjärta och det ger mig energi att fortsätta. Det är inte varje dag man får ett sånt här pris direkt. Och det är inte varje dag som man blir hyllad på det här sättet. Utan i Sverige får man kämpa i motvind. Det är vi många som har fått erfara och jag är en utav dem. Det finns många andra i min bekantskapskrets av dissidenter som har fått betala ett väldigt högt pris. Det har varit sådana saker som skilsmässor, inte få träffa sina barnbarn. Så vi har sagt ibland i Sverige så att ska vi kalla oss dissidenter, för det är ju en ganska pretentiös titel. Det får ju tankarna till DDR och Sovjetunionen och så. Och jag var emot det från början, men ju längre tiden har gått så tycker jag faktiskt att vi har förtjänat den titeln. Därför just att vi fråntas möjligheterna till arbete, just att våra närmaste människor överger oss ofta för de blir så rädda. Det är som en social smitta ungefär som vi bär på. Sån där som man hade på medeltiden, det klingade när någon hade en allvarlig sjukdom så fick de andra hålla sig undan. Så jag tycker nog att vi har ett dissidentskap i Sverige och det är ju verkligen ett underbetyg till vårt samhälle som har haft så fina demokratiska traditioner under lång tid. Om jag ska prata om mig så ska jag bara kort presentera mig då och säga att jag är från början socialarbetare, socionom, har jobbat mycket med socialt utsatta människor och också med invandrare. Så jag känner att jag har gjort det här från början faktiskt. Och sen var jag journalist under 8-10 år på Sveriges Television. Jag var nyhetsreporter på Aktuellt och Rapport, de stora sändningarna. Och jag har gjort samhällsprogram och jag har varit fotbollsreporter i Tyskland där jag till och med varit en gång. Och sen under ett år. Och sen har jag, när jag fick barn så blev jag presschef på barnrättsorganisationen BRIS, för jag tyckte barnens rätt i samhället, om ni känner till den. Den är Sveriges största barnrättsorganisation vid sidan av Rädda Barnen. Så det är vad jag har jobbat med. Men som Aja sa när jag skrev den här debattartikeln 2008 i Dagens Nyheter, då försvann mina försörjningsmöjligheter faktiskt. Och både som frilans och man kan säga att jag fick statligt yrkesförbud. Jag fick till och med ett arbete som pressansvarig på Statistiska centralbyrån. Men när chefen där läste mina debattartiklar så var det tack och hej. Så att jag skrev 3 böcker tillsammans med etnologiprofessorn Carl-Olof Arnsberg istället. Invandring och mörkläggning. Men jag skrev 3 böcker och jag klarade mig delvis på grund av det. Och nu är jag pensionär sedan många år. Egentligen blev jag pensionär när jag var 56. 6,5 träd säger man så. Jag tänkte visa er en rätt många slides här av hur situationen är i Sverige. Det lite har jag visat förra gången jag var här, men då pratade jag bara i 15-20 minuter. Nu kommer jag prata dubbelt så långt tid. Så att ni får försöka stå ut om ni har sett vissa bilder tidigare, men andra bilder är nya. Och det handlar också om relationer mellan Sverige och Danmark. Och det handlar om hur jag ser på det svenska samhället, var vi befinner oss någonstans. Massmigrationen och dess konsekvenser i titeln på det här föredraget. Och jag börjar med att visa hur det ser ut med Sverige. Hur många uppehållstillstånd vi beviljar i snitt per år. Ni kan se att på 1980-talet så var det 20 000. Det är totalt, det är inte bara flyktingar, asylsökande, utan det är anhöriga och utom europeisk arbetskraft och så vidare. Men det har blivit 6 gånger så stor skillnad på 2010-talet och nu ligger vi där. Trots coronan så ligger vi där att vi pekar på att vi kanske tar emot 100 000 uppehållstillstånd i år. Och vissa år har det varit mycket mer. Men Sverige är en division för sig själv i Norden och per capita i hela västvärlden. Det finns inte ett land som tar emot och beviljar
uppehållstillstånd till så många asylsökande som Sverige. Men som sagt, där är allihopa. Och varför har det blivit så? Pierre Schori kanske ni känner till. Den som var svensk biträdande utrikesminister, och han sa 1997 i riksdagen så här att rasism och främlingsfientlighet ska kriminaliseras och jagas. Det går inte i en demokrati att hitta på några ursäkter, till exempel att det är fel på invandrare och flyktingpolitiken. Det betyder egentligen att det är kriminellt i Sverige att kritisera invandringspolitiken. Och det är den mentaliteten, kan man säga, som ligger till grund för att Sverige är som det är. Att vi har ett så repressivt klimat som skiljer oss väldigt mycket från Danmark till exempel. För här finns det andra röster också. I Sverige springer alla åt samma håll, och den som går emot det här påbudet ligger ganska dåligt till, vilket jag och många med mig är ett exempel på. Så här såg det ut förra året. Sverige beviljade mer än dubbelt så många uppehållstillstånd som övriga Norden tillsammans. Ni kan se att allting handlar ju om volymer. I slutändan gör det hur många vi tar emot. Och Sverige har under lång tid tagit emot dubbelt så många, ibland tre gånger så många som övriga Norden tillsammans. Och när jag säger tagit emot så menar jag att man beviljar uppehållstillstånd. Det är inte asylsökande, utan det är beviljade uppehållstillstånd. Förstår ni? Liksom, ja. Och det gäller inte rörlig arbetskraft inom EU, utan det här är mestadels asylinvandring, och det är också anhöriginvandring i väldigt stor del. Och ni kan se i år så har vi redan beviljat 61 000 uppehållstillstånd till och med augusti, så det pekar ju mot att trots att det är coronatider så har vi inte stramat åt invandringen till Sverige som våra ledande politiker säger. Det är bara det att den ser lite annorlunda ut. Det är mindre asylinvandring, det är mer anhöriginvandring nu, och så är det också väldigt mycket utomeuropeisk arbetskraft som invandrar till Sverige. Och man säger till exempel att man behöver många varma händer i vården, och därför behöver vi det här. Men när jag kollade upp det så var det 0,8% av alla arbetskraftsinvandrare som jobbade i vården. Så det är myt på myt på myt. Politikerna säger att vi får in högutbildade människor. 30% har gått mer än 3 år högskoleutbildning, så visar det sig att det är 5-10%. Så att det är hela tiden felaktiga uppgifter som media förmedlar till folket. Media i Sverige är ju väldigt mycket maktens härålder och trumpetar ut budskapet. Och så här ser det ut. Ni känner igen Stefan Löfven, vår kära statsminister, som före valet sa att vår restriktiva asylpolitik ska ligga fast. Den hade inte varit restriktiv, och den låg inte fast heller. Och sen kommer vår lilla justitieminister Morgan Johansson efter valet, när man sätter sig i knät på Miljöpartiet, som är ett litet extremistparti som har styrt svensk invandringspolitik sedan 2011. Så säger han, nu kan vi ta in flera anhöriga och ömmande fall. Och det är ju väldigt cyniskt mot det svenska folket, för 2/3 av svenska folket röstade faktiskt på en mer restriktiv invandringspolitik. Men de fick motsatsen när den här januariöverenskommelsen slöts. Och då är det så otroligt svårt att förstå för många av oss att ett parti som Miljöpartiet, som ligger precis över riksdagsspärren, kan år ut och år in få sitta och diktera villkoren för svensk invandringspolitik. Det är ett hån mot väljarna, kan man säga. Och här ser vi ju att Sverige är en division för sig själv. Det här är asylinvandrare och kvotflyktingar. Sverige har mer än dubbelt så många som övriga Norden tillsammans. På det här sättet. Tror jag i alla fall. Just det. Mer än dubbelt så många. 2,1 gånger så många är det ungefär. Så att det är ju liksom inte... Vi har väl inte haft någon restriktiv asylpolitik. Och allting är bara bluff. Och ni kan se skillnaden. Och det kan man också se i gatubilden. Det märker jag när jag kommer till Köpenhamn. Det är en helt annan gatubild
Jag tycker att det är mer och mer i Stockholms innerstad där jag bor, liknar mer och mer Mellanöstern och Nordafrika. Och det går ganska fort. Man lägger ner pensionärsboenden, äldreboenden, och så gör man om dem till migrantboenden. Det är ett käckt grepp som man håller på med väldigt mycket. Så jag gick tillbaka och kollade, alltid varit så här, om vi backar bandet 30 år. Ja, det här tar Sverige emot under Balkankriget, så tog vi emot 3 gånger så många som övriga Norden tillsammans. Mellan 1990 och 1994. Så det är en gammal god svensk tradition att vi sedan länge har velat vara en humanitär stormakt. Men det är först på senare år som man har börjat prata, använda det uttrycket. Jag tror inte att man sa humanitär stormakt på 90-talet. Men det har ju Sverige, har jag en känsla, av strävat efter ända sedan Dag Hammarskjöld var generalsekreterare för FN på 60-talet. Ja, här har vi 2 kära ansikten till. Det är våra chefer för Migrationsverket under 2000-talet. Och om ni tänker på vad Pierre Schori sa, att det skulle vara kriminellt att kritisera invandringspolitiken. Det var på politisk nivå. Nu är vi nere på myndighetsnivå. Där säger Dan Eliasson, som sen blev polischef, att jag kommer aldrig bli besviken över ett felaktigt beviljat uppehållstillstånd. Det är ju en direkt uppmaning till tjänstefel. Hur ska man kunna överhuvudtaget ha en kontrollerad migrationspolitik om våra chefer för Migrationsverket säger på det sättet? Och Anders Danielsson, som blev känd för att säga låt Anders vara Anders och ordna sig flyktingkrisen, han har sagt att det handlar inte om vilka migranter vi vill ha, utan vilka migranter vi kan få. Som om Sverige var ett enda stort konkursbo som skulle vara glad för varenda människa från tredje världen som var outbildad och kom till oss. Det är en fullständigt verklighetsfrämmande syn de här människorna har på hur det ser ut i vanliga människors liv och hur det drabbar befolkningen. Det här är ju grov trolöshet mot huvudman, eller hur man ska rubricera det. Jag tycker det är väldigt upprörande. Det sista uttalandet har Migrationsverket tagit bort från sin hemsida för övrigt. Och så här såg det ut på Migrationsverket. Det här är inte en skämteckning. No comic strip. Så här såg det ut. Så här hade medarbetarna på Migrationsverket på sina datorer. Jag vet inte om de har det idag, men de har haft det. Jag trodde först att det var ett skämt, men det är det inte. Alla vill till Sverige. Ständiga förbättringar, respekt för människan. Det stod, ta vara på den globala migrationens möjligheter. Det är alltså ett myndighetsverk som bedriver ren asylpropaganda. De bryr sig inte om att vara neutrala eller formella och handlägga ärenden rakt upp och ner. Utan det här är en ideologisk kantring av en myndighet som gör dem till, som gör att Sverige är ett enda stort asylinsläpp. Och om man vill förstå varför det blir så här, varför det här kan fortgå, så måste man förstå svensk journalistkår. För svensk journalistkår, de trumpetar ut myndigheternas beslut. Och de är väldigt vänsterorienterade. Som ni kan se här så är det 56% som röstar på före detta kommunistpartiet, vänsterpartiet och miljöpartiet och centerpartiet, som alla är för öppna gränser i princip. Och tar man med socialdemokraterna där, så är 8 av 10 journalister röstar rödgrönt, kan man säga. Och det här är från 2019, men den stora undersökningen som gjordes 2011 visade då på en majoritet av journalisterna röstade på Miljöpartiet av de som jobbade inom public service. Mer än 50% alltså. Och så här kan det se ut i svensk media. Jimmy Åkesson, som en kackelacka, efter han har sagt att den muslimska befolkningen är ett potentiellt hot, så hade länstidningen i Östersund den här bilden utav honom. Precis som påminner om Der Stürmer ungefär, tycker jag. Och det skiljer sig väldigt mycket för hur tonen kan vara i Danmark. Jag blev väldigt förvånad faktiskt när jag läste det här. Här säger hon att, jag vet inte vad ni tycker om henne, men i den här
artikeln så sa hon att icke-västlig muslimsk invandring har skadat Danmark mer än den har gjort nytta. Och att grovt kriminella invandrare ska utvisas. Det finns ingen som har sagt det i Sverige för de senaste dagarna när man har börjat tala om klankriminalitet, som ni kanske har hört. Utan i Sverige ser det ut så här ofta. Sverige har varit vithet en söborg. Vi ska skämmas för att vi är vita. Det här är liksom en somalisk aktivist inom Expo som är en slags angivarorganisation. Som tycker att det här och jag tycker det är redaktörernas fel på tidningarna. De publicerar sådana här inlägg. Vi ska allihopa känna oss som vi var gamla slavhandlare. Som har begått ett slags brott mot mänskligheten och nu ska vi sona det. Vi ska skämmas för att vi är svenskar, vi ska skämmas för att vi är vita. Men vi är ju det. Det är väldigt märkligt. Så Sverige har fortfarande en lång väg att gå. Vi får väl se om det som händer nu kommer förändra någonting. Jag ska ta upp det lite senare. Så här aktuellt Sveriges största nyhetsprogram. Där har de som ett löp i deras, en rubrik i deras nyhetssändning efter att det har varit gängskjutningar och klanstrider och kriminella nätverk av klaner. Då har man en rubrik som säger att gängen skyddar de boende. Alltså man tar mer eller mindre deras parti i sin nyhetsrapportering. Och så intervjuar man klanledare och gängledare som säger att vi löser konflikter som polisen inte kan lösa. Och så intervjuar man polisen som säger att ja, vill de ha det så ska de väl få ha det så då. Så det är ett riktigt moras tycker jag. Det finns ingen ryggrad i svensk journalistkårs rapportering och inte tyvärr hos svensk polis särskilt mycket heller. Inte hos våra högsta polischefer i alla fall. Stefan Löfven har inte haft en lätt resa. Nu har han kommit på att det är glasklart att problemen som har med stor invandring och bristande integration hänger ihop. Det har han kommit på häromdagen. Och det är ju poletterna ramlat ner på, i huvudet på honom. För att han sa ju 2015 när det var asylkris att mitt Europa bygger inga murar. Och sen så när det blev gängskjutningar och enorm våldskriminalitet så sa han, jag såg det inte komma. Och nu är det glasklart. Faktiskt. Ja, det här är Sveriges befolkningsförändring under 2000-talet. Personer med utländsk bakgrund har ökat med nästan 1,5 miljon. Men de med svensk bakgrund har minskat med nästan 25 000. Och då, utländsk bakgrund, det är de som är utrikesfödda. Och det är de som har två utrikesfödda föräldrar. Så hälften av dem som har en svensk och en utrikesfödd förälder. Så att det här i folkbokföringen i Sverige, det pekar ju på en väldigt stor demografisk förändring alltså. Och den är ju permanent. Det här är folk som är mantalsskrivna i Sverige. Det är inte bara några som är här tillfälligt. Utan det här är bofast befolkning kan man säga. Och bryter man ner det till lite mindre staplar så ser det ut så här. Ni kan själva se det. Det är utrikesfödda på nästa ökning med över 1 miljon. Och födda i Sverige med två utrikesfödda föräldrar över 300 000. Och sen så har du svenskarna då. Som har två svenskfödda föräldrar, de har minskat med nästan 150 000. Så det är ju, eller hur? Det är ett land som förändras i grunden. Man brukar säga att demografin är irreversibel. Det går inte att förändra den. När den väl har satt igång så här så är det väldigt, väldigt svårt att göra någonting. Och skillnaden mellan de här volymerna och de som ni har är väldigt stora faktiskt. Och det här är nettoinvandring, det är alltså invandring minus utvandring under 2000-talet. Vi kan se vilka nationer det är då. Syrien plus 177 000, sen har vi Irak. Polen, det är rörlig arbetskraft inom EU så det är inte samma sak. Somalia,
Afghanistan, Eritrea och längst ner de som utvandrar mest, det är sådana som har Sverige som födelseland. Svenskarna utvandrar mest och syrierna invandrar mest. Svenskarna utvandrar mest och syrierna invandrar mest, så ska det vara. Blir det för mycket fakta och siffror? Det är bra det. Jag tänkte när jag la upp det att man måste ju varva lite, men det jag tycker att det är så viktigt att se det här. Och nu ska jag se här. Ja, jag såg att totalt har vi 242 000 syrier i Sverige, 110 000 somalier, 71 000 afghaner och 225 000 irakier. Ungefär så ser det ut. Och det här är nettoinvandring som en forskare som heter Köysti Tarvainen har gjort vid Aalto universitet. Det är visserligen från 2018, men det är invandring minus utvandring. Och då ser ni ju också där att Sverige är i en egen division, alltså för sig själv. Sverige hade nästan dubbelt så stor nettoinvandring som övriga Norden tillsammans. Och han förutspår att svenskarna kommer vara i minoritet år 2065 och muslimerna kommer vara i majoritet i Sverige år 2100. Men det är naturligtvis, det vet vi ju inte, men om allting går i tangentens riktning. Och där, här har han gjort en uppskattning. Vi för ju inte in människor efter religion. Jag tycker 15% för Danmark låter lågt alltså, men det är inte jag som har tagit fram det här, så jag har bara gått på hans siffror. Men majoritet av de som invandrar till Sverige är muslimer eller kommer från muslimska länder. Alltså att de ska vara muslimer. Han har gjort den beräkningen i alla fall och han verkar vara en väldigt noggrann man. Men allt där får man ta lite grann med nypa salt, men ni förstår ungefär vartåt det lutar. Det här är en känd kalkyl som den amerikanska tankesmedjan Pew Global gjorde 2017. Ett mediumscenario, hur det kommer se ut om migrationen fortsätter som den gör nu. Då kommer Sverige vara Europas muslimtätaste land med 20%, över 20% av befolkningen. Danmark kommer ligga på 12% ungefär av befolkningen som är muslimer. Det är om allt går i tangentens riktning. Idag har vi ungefär 800 000 muslimer i Sverige enligt Pew Global. Men det är svårt att säga exakt. Så som sagt, allt det här får ni... Det finns en liten marginal, men det ger en ganska stor sannolikhet hur det ligger till. Svenska fotbollslandslaget, när de har gjort mål, vänder sig mot Mekka. Det är ungdomslandslaget det här, och det är också så att ju lägre ner i åldrarna man går, desto mer blir det på det här sättet. Och likadant är det, nu hörde jag att danska fotbollslandslaget hade gjort Black Lives Matter-hälsningar inför en landskamp. Och svenska damlandslaget gör det. Och i Premier League, engelska första divisionen, så går domare och linjemän och spelare ner och gör de här hälsningarna. För en organisation som i princip vill avskaffa den västerländska civilisationen. Så som fotbollsälskare så är jag lite tung om hjärtat, om man säger så. Här har vi hur det ser ut i Sverige med utländsk och svensk bakgrund, hela befolkningen. Ni kan se, och gör vi så här, så ser ni de där ljusglorierna runt. Då har vi en utländsk bakgrund på nästan 30%. Då har vi räknat med utrikesfödda och de som är inrikesfödda med två utrikesfödda föräldrar. Och de som är inrikesfödda, hälften av de som har en inrikesfödda och en utrikesfödd förälder. Jag och min statistiker tycker att det är rättvisande. Jag måste passa på att hedra min statistiska medhjälpare, Affes statistikblogg. Utan honom hade jag aldrig fått de här diagrammen. Och han tycker jag, han kommer titta på det, så kan vi inte ge honom en applåd. Tack, då blir han säkert glad. Går vi ner i åldrarna så blir det ännu mer utrikesbakgrund. Och det här är män 15-44 år.
Och varför väljer man dem? Jo, därför att det är den mest brottsbenägna gruppen i Sverige. Det är de som begår mest brott. Inte alla de här naturligtvis, men det är där mest överrepresentation när det gäller brott finns. Och då ser vi att vi är uppe i nästan 60% som är svenskfödda. Men lägger vi på den där glorian så är vi uppe i 36,5% med utländsk bakgrund. Och svensk bakgrund i 2/3 ungefär. Så att ju längre ner i åldrarna man går, desto mer blir det utländsk bakgrund. Och det säger ju någonting om utvecklingen inför framtiden. Så här såg ensamkommande flyktingbarn ut under andra världskriget. 70 000 kom från Finland till Sverige och de var upp till 14 år. 4 000 av dem föddes vidare till Danmark. Så här ser ensamkommande flyktingbarn ut idag. Det här är från en av våra största tidningar, Svenska Dagbladet. Och så skriver de: attack mot ensamkommande barn river upp oro och rädsla. Och då undrar jag, förstår de inte vad de skriver? Eller gör de det för att skicka ut något dåligt budskap till läsarna? Vi ser ju allihop att det här är män i 30-årsåldern ungefär. Något i den branschen. Stefan Löfven, han tycker det här är toppen. Här står han med ensamkommande barn. Det är också en sån där klassisk bild som har gått runt. Det här, ja, han säger det här är ensamkommande barn. Han besöker ett boende för ensamkommande barn. Det var någon som skrev, jag undrar vem som är det största barnet på den här bilden. Ja, då fortsätter vi med statistik här. Utrikesfödda män 15-44 år. Det här kallas för pi-diagram på svenska. Den första som ni ser där, den är från 1970, den andra från 2019 och förra året. Och då var det så 1970 så var utrikesfödda män i den där gruppen, de var 10% och nu är de 30%, så man får tänka att det är en skillnad. Men ni kan se att Norden har bytt plats med Afrika, Asien, och Asien är i princip Mellanöstern. Det var 3,7% från Afrika och Asien 1970. Nu är det 62,5%. Norden var 57%. 58 nästan. Nu är de nere på 3,5%. Och då ska man veta att det är 3 gånger så många individer i den där andra pajen där. Förstår ni hur jag tänker? Så det visar ju på en väldigt stark demografisk förändring just när det gäller män i brottsaktiv ålder, så att säga. Utan då att stämpla ut alla som brottslingar på något sätt. Men det är en indikation på om ett samhälle kan bli farligt eller inte. Eftersom brottsligheten är väldigt hög i de här länderna från Mellanöstern och Afrika. Det ska jag visa på senare här. Här har vi... Så här såg det ut 1970. Det här har min statistiker nästan jobbat i 10 år med för att plocka fram. Jag ska visa diagrammet sen, för det börjar röra på sig sen. Ni ser, det ljusblåa, det är länder som har låg brottsaktivitet. Medelhög i gul och hög i rött. Ibland så borde de som är gula vara röda, men vi har varit lite försiktiga här. Och då ska vi se, förstår ni hur det hänger ihop? Så ska jag visa nu får ni en minut att titta på hur Sverige har förändrats. För det här är verkligen ett mästerverk, tycker jag, utav min medarbetare. Finland är på stark reträtt. Syrien kommer klättra ganska ordentligt här på 2000-talet. Där ser ni hur Sverige har förändrats under den tiden.
Okej. Okay. Så det slutar så här. Och det börjar så där. Ett helt annat land helt enkelt. Jag blir lite skakad när jag ser sådana där bilder, för det visar, vi hade inte fått, det här är ingenting som svenska väljare har fått rösta om. Det är ingenting som vi har pratat om i media, att hela etniciteten i Sverige förändras. I Sverige säger man ska ha rätt värdegrund. Det är allas lika värde som gäller. Men människor har ju aldrig haft lika värde. Det finns väl ingen som tycker att Stalin och Hitler är lika mycket värda som deras egna barn. Men så här har landet förändrats och vi har inte haft en diskussion om det. Vilket är minus underkännande av de demokratiska processerna i Sverige. Och här kan vi också se hur utländsk bakgrund i kommunerna har ändrats. Just i den här gruppen män 15-44 år. När det är rött så är det över 50%. Ni kan själv se, det är de 25 största kommunerna i Sverige. Jag behöver nästan inte läsa upp siffrorna, men i Stockholm var det 33% med utländsk bakgrund i den gruppen. Nu är det 45%. I Malmö är det 57%. Det var 40% 2002. Och i även sådana här mindre kommuner så ser ni Västerås 28-41,5%. Det är en väldigt stor skillnad under tämligen kort tid, va? Där man ser hur människor med utländsk bakgrund eller män i brottsaktiv ålder med utländsk bakgrund, hur de blir fler och fler och svenskarna blir färre och färre. Södertälje 68,2%, Botkyrka 72,7%. Jag låter den sjunka in några sekunder. Okej. Okay. Och då, när jag pratade tidigare om att det spelade roll var man kom ifrån, så brottsförebyggande rådet i Sverige, som brukar kallas för brottsförnekande rådet, de gjorde en undersökning 2005. Och nu ska de göra en ny, de har blivit tvungna, som kommer nästa år. Men de ändrar på variablerna så man kan aldrig jämföra de här undersökningarna. Men här ser ni att just Afrika, Mellanöstern, är högst överrepresenterade när det gäller brott. Det är alltså, i Afrika är en fjärdedel av alla misstänkta, i hela den gruppen brottsmisstänkta. Och då gäller det både män och kvinnor. Så hade det bara varit män så hade det blivit ännu högre siffror. Överrepresentation betyder ju hur många i den gruppen som är misstänkta i förhållande till andra grupper, så att säga. Så det är inte faktiska tal, utan det är inom den gruppen hur mycket mer vanligt det är. Så ni kan se skillnaden där. 430% överrepresentation för brottsmisstanke jämfört med Östasien, som är Korea, Kina, Japan, som ligger på 4%. Det är en stor skillnad mellan olika kulturer och olika grupper. Och det här är bara myndigheternas egna siffror, men det här är ingenting som man pratar om i svensk media, om att de kommer från de här länderna, de här områdena. Så ser det ut. Här skriver jag på den här sajten, Det goda samhället, och jag tycker ni ska läsa den. Den är faktiskt en av Sveriges absolut bästa sajter som är ta tempen på Moder Svea, hur det ser ut i vår kära nation. Jag rekommenderar den varmt. Patrik Engelau, som driver den, är en gammal näringslivsman som har väldigt sunda reflektioner och skriver mycket, och jag skriver där ibland också, som sagt. Och Det goda samhället gjorde en undersökning nyligen med BRÅ-material där man kom fram till, för man ville testa, eftersom det var så länge sedan 2005 som BRÅ gjorde någonting. Man lade ner väldigt stora resurser på det här. Och då kan man se, om man jämför alla de här staplarna, att för första gången så är utrikesfödda och inrikesfödda
med två utrikesfödda föräldrar. De är, alltså, de är överrepresenterade i brott. De är totalt inte bara överrepresenterade, utan de är i majoritet. Och det är för första gången också så att andra generationens invandrare, de som ni ser där, inrikesfödda män eller två utrikesfödda föräldrar, de är mer kriminella än tidigare. Man har ju sagt att det är ett mått på integrationen. Om andra generationen blir mer kriminell, så är integrationen misslyckad. Så det är ju precis vad som har hänt i Sverige. Alltså. Jag ska se om jag har miss... Alltså flest brottsmisstänkta totalt har utrikes bakgrund och störst överrepresentation hos andra generationens invandrare. Och det är första gången det är så alltså. Totalt sett har de flesta brott som misstänks för brott i Sverige en utrikes bakgrund. Och överrepresentationen hos andra generationens invandrare är störst. Det är en väldigt oroande utveckling. Och då säger ju våra politiker att det beror på socioekonomiska faktorer. Här är Jerzy Sarnecki som har varit talesman för BRÅ. När jag jobbade på svensk television, det var 32 år sedan, då intervjuade jag honom. Då sa han så här: det är självklart att vi måste ta reda på etniciteten hos brottslingar. Det är en väldigt viktig uppgift för samhället. Sen har han bara sagt: ökad invandring påverkar inte brottsligheten. Han går precis i regeringens ledband. Och det är ju vår kära justitieminister som säger: rensar man för socioekonomiska faktorer så blir det inte någon skillnad. Så de är som parhästar. Knatte fnatte. Och nu har de ju börjat lite grann att svaja efter de här tiden. En biträdande polischef avslöjade att det fanns 40 organiserade nätverk av klaner i Sverige. Då börjar de gå lite åt Stefan Löfvens håll. Man ser på gången hur de går. Det är som tre berusade män som går hem från krogen. Det är ett steg i taget, så får vi se hur det går. Ja, nu kommer vi till en känslig fråga. Jag måste faktiskt säga det, att jag tycker att kvinnorna i Sverige är ett hot mot vår överlevnad. Tyvärr alltså. Speciellt unga kvinnor. Jag är ledsen att behöva säga det. Men det är de som står med handhjärtan och refugees welcome. Det är de som röstar, så det är de som är överallt i framkant. Alla intersektionella parader och när det gäller att kritisera den västerländske mannen. Och det ser man hur de röstar också, tjejer som är 18 till 29 år. Det är en majoritet. Alltså det är nästan hälften på kommunistpartiet, miljöpartiet och centerpartiet som vill ha öppna gränser. Och lägger du till sossarna, socialdemokraterna, så är det 2/3 utav de unga kvinnorna som röstar på det viset. Det är inte roligt. Och så här ser det ut med unga män i samma ålder. Det är en motsatta siffror. Det är en konservativ majoritet, en invandringskritisk, restriktiv hållning. Men det är mycket det här kvinnliga tänkandet, att tänka med känslor och hormoner och öppna hjärtan och så. Mindre konsekvensanalyser. Det skulle jag kunna prata länge om, men det ska jag inte göra. Men tyvärr så det är, man, ibland får man åsikter som man inte vill ha, men så är det. Och då kommer jag in på, var är vi någonstans i civilisationen nu? Det här är John Bagot Glubb som var pascha. Han var chef för Arablegionen 1939-56, men han studerade 11 imperiers uppgång och fall från 600-talet före Kristus och fann massa liknande drag ur hur de växte fram, blomstrade då och hur de förtvinade och dog. Och jag är lite ödesmättad, så jag vill gärna berätta om det här väldigt kort. Först är det en pionjärtid.
där man är fattig och men man är expansiv och är dådkraftig och man betonar de manliga dygderna som tapperhet och styrka och patriotism och så, va? Och man etablerar ett yttre och inre våldsmonopol. Och sen så börjar, kommer en tid när handeln börjar flöda, när man bygger upp välfärden. Men det är hela tiden manliga principer som gäller, så att säga. Ljuga är fekt, men sen kommer korruptionen in här, ökad jakt på rikedom och girighet och så. Så får vi en tid när välståndet är på toppen. Det var ju Sverige efter andra världskriget. Tapperheten är inte så viktig längre. Pengar är viktigare än mod. Cash is king. Nationen blir defensiv och förvaltande. Man känner sig moraliskt överlägsen, va? Som den moraliska humanitära stormakten. Det är omoraliskt att slåss, det är fel. Och pliktkänslan börjar upplösas. Alltså jag värderar inte det här. Jag bara konstaterar att så här ser strömningarna ut. Jag säger inte att det är bra eller dåligt, utan det bara är som det är. Sen kommer en tid av intellekt där bildning och kultur blir viktigast. Universiteten sprids och ord blir viktigare än handling. Det har vi sett länge, tycker jag, i Sverige. Hur man slåss med ord överallt, men det händer ingenting, va? Och sen har vi dekadensens tid där jag tycker att vi befinner mig. Då handlar det om individen hela tiden. Maximera livsnjutningen i nuet. Och fri, fertil, icke-fertil sexualmoral och så vidare. Kulturpersoner och kändisar blir de nya celebriteterna. Vägut Glöm säger att när man börjar stämma lutorna och elgitarrerna, då är en civilisation illa ute. Det kanske man inte tycker är så trevligt, men han kan ha en poäng där. Och kvinnorna tar sig fram på bred front i samhällslivet, och det innebär att empatin mot utgrupperna ökar, att man släpper in mer främlingar och så vidare. Filantropin ökar. Och det politiska hatet och spänningarna ökar och eliten lever i en bubbla eller i ett akvarium. Jag tycker ändå att det där är ganska intressant. Jag tycker inte kanske att han har rätt i allting, men för mig är det väldigt ödesmättat. För jag tycker att Sverige i alla fall befinner sig i den här dekadensfasen. För så här ser det ut på svenska förskolor. Här kommer transsexuella och föreläser om normkreativa barnsagor för barn, 3000 barn i Skåne bara. Jag menar visst att man ska respektera sexuella minoriteter, det är viktigt, men det är en annan sak att de får sitta i förarsätet och bestämma. Men så har det blivit väldigt mycket i Sverige. Det är ju också en tecken på en slags upplösning av kärnfamiljen som ändå producerar barn och gör att samhället överlever. Det här slutligen är en bok som jag rekommenderar att ni beställer om ni är intresserade av läget i Sverige. Det är 12 dissidenter där, bland annat jag, Jan Sjönnesson, han räcker upp handen där borta, som har skrivit om vad vi har drabbats av. Det är vittnesmål som jag tycker, den är 5 år gammal, tror jag, eller hur, Janne? 3 år gammal. Är du säker? Ja. Okej. Men den skulle jag rekommendera om ni vill ha en slags känsla av vad som händer de som är oliktänkande i Sverige. Och så vill jag avsluta med det här mellan Sverige och Danmark. Så här har svensk media beskrivit Danmark år ut och år in. Danska samhället är inputt av islamofobi. Danskarna är livrädda för Mohammed än. Och man har spottat på Danmark hela tiden. Men nu helt plötsligt när vi har klaner och gängkriminalitet som vi inte klarar av, då ser det ut så här. Det är för sent för Sverige att bli som Danmark. Då är Danmark helt plötsligt ett föredöme. Det här är en ganska sensationell ledare i en av våra största tidningar, Expressen, som tar upp det på det här sättet. Men så är det. Danmark kommer att omvärderas, tror jag, i svensk media. Och jag tänker på Mikael Jalving, synd att han inte här igår. Jag var med i hans program Danmarks röst 2014. Då gjorde Mikael Radio 24/7. Det finns inte kvar tydligen, men det är en public service-kanal, har jag förstått, i Danmark. Och där gjorde Mikael ett program som var motsvarande det amerikanska Radio Free Europe. Jag tror det hette det under andra världskriget, som sände in över... Ja. Som sände över järnridån en massa nyheter. Nu skulle svenskarna få lyssna på program där de inte fick lyssna på i sina egna public service-radio.
Så det var ett väldigt bra initiativ. Så jag har alltid haft Danmark som ett litet föredöme i mitt hjärta. Jag är väldigt glad att få vara här och ha fått prata. Hoppas att det har givit er någonting. Tack ska ni ha.